Hej på er och välkomna till Lisas hemmasalong. Och först och främst, som ni kanske ser, jag har inga, vad heter det, lash extensions längre. Jag har tagit av dem och jag vill se hur det känns. Jag har inte haft mascara på fransen än, så jag vet inte hur det kommer kännas. Men det är verkligen så här ovant. Men det ska vara kul att se när jag har sminkat mig och så här, och se hur jag känner, för att det hade varit kul att... Alltså inte använda det för att ha lite mer naturligt typ. Men det är inte det vi ska prata om idag, men jag vill bara nämna det. Men det vi ska göra idag i min lilla hemmasalong, det är att vi ska göra en ögonbrynshenna. Som man alltså brukar göra på salong vanligtvis. Men jag tänkte att jag tar det här i mina egna händer och ska göra det hemma själv. Så det här ska bli sjukt intressant. För det här är liksom någonting som håller, alltså, flera veckor, tror jag. 2 veckor. 3, nu håller jag på att plocka ordning här, men jag har ju färgat ögonbrynen så hemma, men det är inte riktigt samma sak som såna här riktiga bra ögonbrynshenna produkter om ni förstår. Så att det här ska bli skitkul. Så jag har då köpt ett kit här med massa produkter. Man får med brow mapping thread. Jag tror inte jag kommer använda det, men det fick man med. Vi har en remover. Vi har skin prep lotion som man ska typ använda innan för att typ rengöra brynen, ta bort oljor och sådär. Och man fick med en borste. Det trodde inte jag. Vad bra. Då behöver jag inte oroa mig för det. En borste. Och sen då massa färg. Det är 1, 2, 3, 4, 5 stycken olika färger. Men jag tror att jag ska använda taupe. För att jag tänker mig typ mitt Anastasia... ögonbrynspuder och så här, så brukar jag alltid ha taupe som jag brukar gilla. Ja, det ska nog hålla upp till 2 veckor, verkar det som. Men själva håren kommer vara färdig i 6 veckor. Okej. Okay. Så då ska vi se här. Jag har lite directions, alltså hur man gör. Men vi kör väl igång och ser vad som är i den här. Vi har en liten skopa. För att det är ju pulver då alltså. Så har vi en liten, jag antar att det är det här man kommer ha färgen i. Vi har själva färgen och en pimpett. Okej, okay. Så det vi ska börja med, just det, vi ska börja med att rengöra ögonbrynen. Jag ska se, jag ska sätta upp håret. Jag hoppas verkligen att det här blir bra nu så att jag kan ha riktigt nice ögonbryn. För att grejen med ögonbrynshenna, det är ju att huden stängas ju också så att det ser liksom ut som att man har, alltså på riktigt, fyllt i sina ögonbryn, vilket är hur nice som helst. Så jag tänkte att vi ska börja med att ta den här skin prep lotion. Och det som står, det är att den tar bort liksom grease, dirt and makeup from the skin and hairs. Så jag tänker att jag har ju bomullspads här. Så jag ska ta en pad och typ, för det är en spray. Så jag tänker att jag sprayar på en pad och sen rengör helt enkelt. Luktar gott. Så tar väl jag så här då. Så, borde vara bra. Och nästa steg då är att man ska blanda den här färgen. Jag ska gå och hämta vatten i typ en liten, vad säger man, ett glas. Jag har hämtat vattnet här. Och sen ska jag bara ta och torka av ögonbrynen. För det stod att de ska vara torra. Så. Det är nu vi sätter igång. Alltså jag är så taggad, det ska bli så kul. Så pulvret kommer i en liten sån här container. Mix 1 measuring spoon powder with 12 to 15 drops of water. Här har vi en spoon. Lägger den här i. Wow, alltså det känns verkligen som typ kemin i skolan. Nu tar vi pimpetten. Så. Och nu var det då 12 till 15 droppar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vi börjar med det. Så nu så ska man låta den här sörjan få vila i 5 minuter. Ska se, klockan är exakt 17. Så jag ska vänta tills klockan är 5 över. Dock, alltså det är verkligen pyttelite här i. Så... jag vet inte, ska jag mixa lite mer kanske? Jag tror faktiskt jag gör det. Ja, vi gör det, det är lika bra. Så att vi har. Vi kör lite mer färg. Så vi har. Vi garderar den nu till max. Men alltså jag är typ så att när jag färgar mina ögonbryn, då föredrar jag faktiskt att ha rätt mycket färg att lägga på.
Kanske mer än vad man egentligen skulle behöva så. Men. Så nu känns det bättre att jag har lite mer färg. Det är jobbigt så här om man i hälften av appliceringen inser att ups, det var för lite färg. Här har vi det. Det är lite typ konigt, men eftersom att man ska vänta i 5 minuter så kan jag tänka mig att de typ löser upp sig eller någonting. Det borde de nästan göra. Så ska man använda en angled brush för att applicera hennan. Och all hud ska vara liksom covered, alltså rikligt ska man lägga på antar jag. Och är det så att man har gjort något fel så kan man använda den här removern för att ta bort lite små misstag. Ja, det är väl det vi behöver veta just nu. De färgerna man fick med, det var då taupe, natural brown, vi har ash brown, raven och honey. Just det, jag glömde säga att det här är då från märket Dioptics. Dioptics, jag vet inte hur man uttalar det här, men detta är från Holland tror jag faktiskt. Den är vegan and cruelty free, så den testas inte på djur. Den är helt vegansk, så att det är ju hur nice som helst. Japp, här var det lite, kolla. Så nu har det gått 5 minuter och det är dags att applicera det här. Åh, jag är nervös. Vi kör igång. Alltså det känns verkligen som en helt vanlig ögonbrynsfärg. Men det ska ju hålla liksom så mycket längre. Så det är det som är så himla intressant med det här. Oj, jävla otäckt det ser ut. Lisa 2015 is back. No! Och det man ska göra nu, det är att man ska vänta i cirka 5-10 minuter innan man tar en blöt sån här pad och tar bort lite längst här in så att man får en sån här fade. Man skulle ju då vänta cirka 5-10 minuter. Jag tog för säkerhets skull 10 minuter. Och nu så ska jag ta och blöta den här. Och det är dags att ta bort det närmast ögonen. Alltså, jag är så nervös. Det funkar. Det funkar. Ska jag ta typ så? Jag vill inte ha för mycket att dra bort. Kör vi samma på andra. Okej. Alltså det ser faktiskt sjukt lovande ut. Alltså färgen är skitbra faktiskt tror jag, eller? Jag menar, nu är det lite rött också för att det svider lite granna, den här färgen. Men nu ska jag låta det här vara på i 10 minuter till innan vi tar bort resten. Nu har det gått 10 minuter till och det är dags att ta bort resten. Alltså jag är så taggad. Men jag är nervös, men alltså det svider. Människor, det svider. I'm not gonna lie. Nej men alltså jag är i chock. Alltså titta på detta. Alltså det blir ju så bra. Och sen så är det så att man vill ha lite mer. Då kan man bara ta och lägga till lager typ på svansen för att få den lite extra. Men alltså jag tycker att det här blev skitbra. Så jag tyckte verkligen att man skulle vänta 10 minuter minst per alltså grejer om man ska nu har sett processen. Alltså det ser så naturligt ut. Och jag tror faktiskt att jag tog en väldigt bra färg om man jämför här och här liksom. Och det som står nu på den här lappen det är att man ska se till att hålla brynen torra i åtminstone 24 timmar. Så det är lite så här samma grej som typ när man har gjort fransarna, att man inte blöter dem på 24 timmar. För det är väl att färgen ska liksom sätta sig helt och hållet eller vad man ska säga. Och det står avoid cleansing products, scrubs and peelings on henna dyed eyebrows. Ja, det låter väl rimligt. Men mina ögonbryn, alltså de är lite torra, eller alltså vad ska man säga? Det är svidigt, så att jag tänker att jag ska ta och lägga lite kräm på. Bara lite. Men alltså jag är verkligen så förvånad. Alltså det blir verkligen skitbra. Alltså verkligen så mycket bättre än när jag färgar mina ögonbryn. Alltså på andra sätt liksom.
Så jag ska absolut gå över till det här. Och det ska bli så intressant att se nu hur länge de här håller. Det ska bli intressant att se liksom när jag har sminkat mig och sådär. För nu är det verkligen ögonbrynen. De är liksom det man kollar på just nu i mitt ansikte. Ta och lägg en tummen upp om ni gillar videon. Och vill att jag ska testa andra sådana här saker som man gör på salong. Som exempelvis ögonbrynslyft. Det är jag supersugen på att göra. Så ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!